ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached, head is matted black. Idag ska jag hoppa i Salty Springer. Salty Springer är en förlegad plats som bara de utvalda kan hitta till. Ja. Jag hittar till Salty Springer. Jag är född i Salty Springer. Alla vet vart Salty Springer ligger. Jag måste landa på mitt hus som jag brukar landa på. Jag måste, jag känner det. Börja spritta i kroppen. Jag måste ha lite vapen. Och där fick jag vapen. Och jag måste ha lite skott. Och där fick jag skott. Oj, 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 oj. Jag kan Salty Springer. Är jag så? Så kan jag öppna en till kista. Och det kunde jag. Ja. Och jag fick mer vapen. Jag fick en sån där. Bra gjort. Man hittar allting som man inte trodde man kunde hitta i Salty Springer. Åh, nu kommer fienden och ska ta över i Salty Springer. Jag måste ut och leta efter dem. De ska få. Vart är de? Vad är mitt motstånd i Salty Springer? Borta finns det någon. Det hade varit så att om vi tar över Salty Springer så får de det. Men då blir det strida på. Jag kan inte lämna mitt Salty Springer än. Jag måste försvara staden, den bortglömda staden i Salty Springer. Finns taxi om man vill. Det finns ett träd. Och det finns personbil med punka om man vill. Och en bil sådan. Och en bensinmack. Allting i just i Salty Springer. Just det, jag som lappar till den där stationen. Jag bygger på mitt hus, eller på ett annat hus i Salty Springer. Kom igen nu. Nu måste vi ta dem. Är det någon som vill ha en stor big shield? Så finns det tillgängligt bara för dem i Salty Springer. Vi har försvarat vår stad mot två stycken. Salty Springer. Återigen. Det är inget motstånd här. Det är glädjeskotten som kommer.
Det är bara i Salt och Springa. Ska jag en gång släckas ner så ska jag släckas i Salt och Springa. Jag måste ha mera material. Springer behövs allting som är möjligt att kunna ha. Nej. Det är en liten överdrift med allting. Men det blir så när man är i just där, Salt Spring. Försvara vår Salty Springer. Ta ett snack med motståndet. Så. Så ja. Där kom det motståndet. Räddar vi den fallna kamraten i Salt Springer. Måste rädda han. Jag har bara fått en kills. Nej, jag fick han inte. Oh. Där borta kommer han. Motståndet ska släckas. Släckas ner. Förstår du vad jag säger? Ja, jag fick han. Det är sånt som det gäller i Salt och Springer. Bara den starke kan stå enade. Ja. Ska jag fortsätta på mitt hus här? Men det känns lite grann så här att det blir ju snart komma någon mer. Jag vill ju hinna och förstöra huset först. Jag är snart klar. Jag undrar om stolarna och det som står här inne, om det förstör. Här. Som ska komma hit. Men jag träffar han ju inte. Lämna min trygghetszon. Vi är totalt förgångna i det Salt Springers stora ära. Men alltså
det känns ju som att jag träffar dem, men de blir inte skadade. Så vi går tillbaka till vårt älskade Salty Springer. Det ska synas vart man har varit. Ja, vi går tillbaka till Salty Springer som vi en gång föddes på. Som vi stod enade och kämpade. Oh shit, det kommer mer folk här. Det är bara sånt här som händer i Salty Springer. Jaha, de är stuckit. Annars så gick det väldigt bra nu i Salty Springer. Men. Framtiden tillhör oss. Även som morgondagen. Men då, jag vill ha den där. Nej, jag ska inte springa på egen hand. Då brukar det inte bli så jättebra. Men var är alla? Var vi än? Men jag träffar ju inte. Jag siktar ju för fan på en. Jag träffar ju inte. Kanske vi kan ta hem det här då? Vart fan är de då? Jag har en sak här till dig. Men varför ska han inte ta den för då? Han måste ju ha någonting. Alla i skåden lever fortfarande. Det är bra. Oh shit, här kommer det någon. Här kommer det någon. Den, jag tog. Jajamän. Ja, gör det. Men du kan ju slå en pling då när du börjar och närma dig då. Ja då. Ja, pussen och kramen. Hej, hej. Hej. Nu kommer fler folk. Det här är vårt andra hem. Motståndet ska återigen får släckas. Ja! Så där gör man. Om man nu ska ha en snygg vinst. Tumma upp det här klippet. Så ses vi snart igen. Peace!